blir jag nästan lite rörd. Därför att Mia har just berättat för mig att Mia och Tim ska gifta sig. Har du varit gift någon gång? Nej. Det har hänt något. Jag är bara lite trött. Jag kör igen. Du får älska vem du vill, men inte Lasses dotter, förstår du? Jag ska gifta mig med Tim om några månader. Jag kan inte känna så här för dig, förstår du inte det?